mina vänner. Välkomna till kökets middag. Idag ska jag få grilla. Jag älskar att göra det. Och vi ska grilla svensk rapsgris, karré, närmare bestämt. Och den kommer jag smaksätta med en fantastisk glaze. Mustig, söt, djupa smaker. En glaze på rabarber. Så rabarber i matlagning, det är faktiskt helt magiskt. Och särskilt tillsammans med fläskkarré som har en liten sötma som balanseras upp av rabarberns syrlighet. Jag kommer steka den i smör för att få ännu mer fyllighet. Och sen tillsätta lite chili och ingefära och en massa annat gott. Vi låter glazen puttra på här ett tag. Vi ska ha lite mer ingredienser. Det måste koka ner till en ganska trögflytande glaze, för när vi penslar över grillen sen så vill vi inte att det ska droppa. Vi får ha lite mer sötma för att balansera upp rabarbon. Så just muskovadosocker och sen lite sälta i form av soja. Det ska vi också ha i lite vatten och sen får det som sagt reducera ner. Till det här ska vi ha världens enklaste men sjukt god potatissallad. Det är kokt potatis, det är vårlök, det är dill, det är grekisk yoghurt. That's it. Nu ska jag förbereda köttet inför grillen och då kommer jag bara precis trycka på lite olivolja, ta på lite salt och peppar. För glazen ska inte på förrän köttet börjar närma sig vara klart. Den får inte brännas. Så jag har lagt på karén här på hög värme. Det är mycket insprängt fett, det tål hög värme, men de får absolut inte lov att gå för länge. Då blir de torra och det är ju ganska trist. Så låt dem få fin färg, ta dem sen till indirekt värme och så börjar vi smeka dem med glaze helt enkelt. Så det finns ju en hel del olika sätt att smaksätta kött eller grönsaker. Rub är ett sätt, marinader. Men det här, att glaza köttet, tycker jag är fantastiskt bra. Det brukar vara ganska söta glazer, mycket socker i. Så att du kan inte grilla det på för hög värme, för då kommer det börja brinna. Det bränns och bränns socker, ingen hit. Så pensla på det framåt slutet, när köttet ser ut som det är klart. Och sen börjar man jobba i omgångar. Pensla de här i omgångar, vänder dem allt eftersom. Så alldeles strax är dessa klara. Du ska gå in och lägga upp dem tillsammans med den fantastiska friska potatissalladen. Och sen är det bara att njuta. Underbar rabarberglazad fläskkarré. Magiskt, verkligen. Receptet hittar du som vanligt på köket.se. Och imorgon kommer Roy Fares hit och gör lika fantastiska maränger. Så missa inte det. Mm.